Joakim Brännström, alldeles strax i Digitaliseringens podcast. Det här är Effekten. Varmt välkommen! Vi pratar om bygge och anläggning, och logistik och transport alldeles strax. Och vi dyker ju också in i andra branscher, så titta gärna på de avsnitten vi har spelat in, om till exempel hur elbranschen nu digitaliseras, eller hur går det med våra industriföretag kopplat till till exempel affärssystem. Många avsnitt finns på effekten.se och där du hittar dina övriga poddar förstås. Hej, jag heter Jonas Jani och tillsammans med Micke Norbäck så gör vi den här podden som har fyllt över 200 avsnitt. Och du får gärna påverka våran nästa gäst och vårt nästa ämne genom att mejla oss på info Alltså info Ska vi ta oss till det här avsnittet nu då? Där utmaningarna i våra branscher nu är kanske mer än vanligt. Kanske vissa branscher är mer utsatta än andra. Och vi ska prata om just det här med hållbarhetsmålen som behöver redovisas och den förändring som sker just i den här branschen då när det handlar om bygg och anläggning, logistik och transport. Här är Joakim. När digitaliseringen driver vidare och vi tittar på de olika branscherna där digitalisering behövs kanske allra mest så är det bygg och anläggning då som är ämnet och kategorin och branschen. Välkommen till podden Jocke. Tack så mycket. Eh, någonstans här då brukar vi alltid börja podden med att orientera oss om ämnet. Så vad är då digitalisering för, för bygg och anläggning just nu? Enligt dig? Ja. ja. Det, digitalisering är väl, ser ju ungefär likadant generellt sett för, för alla branscher. När det är mot företag så ska det ju effektivisera flöden och dra bort manuell administration och all, allt det där. Men det händer, eller, eller rättare sagt det finns andra starkare drivkrafter nu som gör att det kommer eskalera. Och det är bland annat krav från myndigheter men också från stora beställare och huvudentreprenörer i branschen. Eh, och även eh, politiskt inom Sverige här men eh, också inom EU och övriga världen eh, vidtas det väldigt eh, ska man säga, skarpa åtgärder just nu. Och det handlar ju om att, eh, vad vi behöver göra för att lyckas ställa om och, och, och hålla oss till de globala klimatmålen. Och om man tittar på bygg och anläggning som en generell bransch, bara för att vi, ska, vi som inte är med i branschen, hur ser, ser det ut? Hur, hur är företagen? Är det eh, lastbilschaufförer? Eller hur, hur, ser, hur ser företagandet ut i branschen? Ja, det är ju jättestort. Alltså, om man säger byggbranschen mm. som stort, så är det ju runt 116-120 000 företag i Sverige. Och det kan ju vara allting från... Väldigt mycket hamnar ju under byggparaply på så sätt. Eh, men eh, en stor del är ju just lastbilar och maskiner, grävmaskiner, eh, att ta fram eh, bergmaterial och sådana saker till eh, uppbyggnad av nya stadsdelar eller vad det nu kan vara. Så att eh, och, och det är det, det som fokuset som jag har, har just nu, det är ju eh, kopplat till de kraven som kommer och då är det framförallt i alla fall här i början, åkerier och maskinföretag som, som blir berörda. Och, då gör det. och jag som inte är i branschen, jag har väl en vad ska man säga, förutfattad mening att åkerier, ja det är inte ett familjeföretag, det är så här fem anställda. Mm. Eh, och kanske intresset för, och nu är jag verkligen förutfattad i meningen, för, för datorer kanske inte är den högsta prioriteten. Mera motorer? så... Nej, nej, precis. Det, det skiljer sig lite. Just storstäderna och, och ja, större städer. Det är lite så. På glesbygden är det väl kanske lite mer åt det hållet. Men det händer mycket och intresset ökar. Gör det ju Samtidigt som det är ju en av de branscherna där det är mest eftersatt. När man ser till det digitala och förståelsen för det. och Kunskapen om det överhuvudtaget. Så att... Det, den, det kommer att bli en brantast resa att göra för personerna inom den branschen. Och vi kommer in lite på detaljerna på det här med vad som är nytt och vad, vad som, som förändrar kanske just den branschen. Men mm. du har ju jobbat några år med branschen och du har själv varit i branschen om man får säga så. Ja, ja. Nu kanske du jobbar med ett specifikt ämne, digitalisering då för branschen. Mm. Eh, under åren så har det funnits goda exempel på, på, på lyckade projekt också. Så, som du har gjort. Kan du nämna några så där som så, ah, men det funkar? Liksom. Trots att jag inte trodde det så, så gjorde vi det här hos det här, det här företaget. Ja, det blir ju ofta så. Och det, alltså, det finns ju stora utmaningar, men de har egentligen inte med... Det är inte fel på tekniken eller på digitaliseringen i sig. Det är liksom inte där utmaningarna är. Så att när, när ett företag hittar rätt system så, så innebär ju det i regel så att man kan effektivisera på helt nya sätt än vad man kan annars. Jag har ju gjort, gjort en sådana resor med ett antal företag, men några väldigt framträdande var till exempel ett, ett litet företag som startades och skulle syssla med avfallshantering. Det är ju en del av branschen att till exempel nu när man river upp hela Göteborg så de massorna ska ju ta vägen någonstans. Och det går att på olika sätt, men eh, en del av de massorna går att sköta på en ganska min, På, en, på en liten skala rent företagsmässigt och eh, också när det gäller volymer och hur mycket man kan ta in och hur mycket man hanterar. Eh, Dock så är ju dokumentationen eh, som krävs av den typen av företag är lika stor oavsett om du ska ha, kunna ta emot 100 ton på ett år eller 100 miljoner ton på ett år. Så för varje... För varje kund kan man säga som ska bli av med eh, någon form av avfall oavsett om det är 400 kilo eller 400 ton så måste man för var i varje projekt göra en slags ursprungsdeklaration. jag behöver inte gå djupare in på det men det var rent eh, regelmässigt och juridiskt och så, där, så var det väldigt komplicerat och det skulle bli enorma mängder papper som skulle flödas för det skulle eh, kunden som vill bli av med massorna måste läsa och signera. Ska, pappret ska sedan in till den som ansvarar för för anläggningen och, och det, det kunde ta kanske alltså i värsta fall en vecka innan man kan få besked om man kan bli av med ett lass som man kanske egentligen behöver bli av med omgående. Och då hittade vi istället ett system som kunde göra det här för det var ingenting regelmässigt som hindrade att den här ursprungsdeklarationen som egentligen är en checklista kan man säga, att den är digital. Så då skapade vi ett webbformulär där kunderna istället loggade in på hemsidan och gjorde ursprungsdeklarationen fylla i allting som skulle fyllas i, ladda upp bilagor och filer och vad det nu kan vara. När den skickas in så gick den automatiskt iväg till den ansvariga personen för det som ska komma in. Som kan granska, kan, kan attestera eller godkänna om det är så. Vilket oftast man kan. Sen går också den vidare till transportledningen då, som hanterar, skickar lastbilen som hämtar massorna då och kör till rätt anläggning. Så från att det kunde ta upp mot en vecka, så tar det i ja, snitt kanske då, tre minuter. Eh, och det, den här, det här företaget kunde ju växa sen väldigt mycket år för år, utan att, utan att behöva någon administrativ personal. Jag det var min fråga, det där som du mm. svarade på. Liksom, det är viktigt att liksom, påpeka något resultat, men det, det är ju också det här ja, digitalisering, att, att expandera utan att kanske anställa eller Nej, äh, lägga det. ner mer resurser. Ja. Eh, men jag kan tänka er också, eh, nu tog du ju ett exempel på att effektivisera ett, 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 ett processflöde som mm. kanske många branscher känner igen när det gäller eh, dokumenthantering och sådär Och du kanske är ännu mer. vi kommer in på det här med problemet som, som nu uppstår med mm. inrapportering av siffror och sådana saker. Men det är lite nyfiken innan vi går in på det, är det någon i branschen, eftersom vi pratar maskiner här, som har gått in på och, och liksom analysera maskinernas kapacitet utifrån IOT och datadrivna beslut. Så, har vi kommit så långt i lastbilar eller vad det nu kan vara för något? Om du har något sådant exempel? Ja. IOT, alltså internet of things. Jag vet inte, det kanske dina lyssnare vet vad det, är, vad det är vid det här laget. Ja. Mm. Det är ju en, en stor del av det som är digitalisering inom logistik och transportbranschen. Så bilar och maskiner är redan uppkopplade, men där ska det ju göras en ganska stor resa också. Men så är det ju. Om det finns mjukvaror i, i fordonen som läser av eh, förbrukning och, och all möjlig statistik. Tider, eh, när man ska ta rast, alltså kör och vilotider och sådana saker. Eh, som laddas upp i ett moln och det molnet eller det molnmjukvaran kan ju eh, integrera med sen då. Så att ett order och retush, eh, hanteringssystem till exempel kan ju integrera med, eh, med den mjukvaran och på så sätt få miljödatan med sig rätt in i, i det som är fakturunderlaget till exempel. Så att ja där, där är vi. Men det, det är i startgroparna kan man säga. Men det, det pågår. Det har avslutats några projekt. Det pågår flera projekt. Ja, och, och allt det här med det goda exempel och så där. Blir ju på, det finns ju alltid man ska redovisa och, och miljödata och det kan bli bli ännu viktigare med miljödata. och, och mm. Politikerna bestämmer men också miljön bestämmer ju lite att vi måste bli bättre och duktigare på det här. Mm. Eh, och vi kan inte gå och ställa oss och säga elbilar direkt kanske till alla. Eh, nej, om... Vissa tycker det och andra tycker att det behöver finnas fler alternativ. Men, eh, nej, men eh, elektrifieringen av eh, Yrkesfordon är ju också... Ja, där kommer det hända väldigt mycket. Ja, för, för då kommer vi lite till problem, problemställningen då. Okej, okay, jag tog mig själv till exempel förut här som ett exempel. Jag kan inte branschen, men jag skulle vilja påverka branschen eller förstå branschen för att kunna effektivisera den. Som politiker kanske jag också vill, eh, ha en målsättning att landet ska bli bättre på miljöaspe i miljöaspekten eller EU har regler och så där. Mm. Vad jag har förstått på dig och mycket av, av den här konversationen handlar ju om att kanske krav kommer nu som den här branschen inte är redo för. Om jag får tolka dig rätt utifrån de förmöten du och jag har haft. Berätta ja, lite vad, vad som kommer här. Det är, ju, det är ju lite så. Självklart beror det ju på hur ja, en sån sak som storlek på företag kan ju per automatik göra att man redan har insatt i det. För att man kanske har större kunder som redan har börjat ställa sådana krav. Men eh, nu Naturvårdsverket eh, vill ju att man rapporterar avfallsdata eh, digitalt sedan en tid tillbaks. En lösning som, eh, som folk tycker olika om. Men, eh, eh, och eh, Stora entreprenörer och beställare eh, har också börjat ställa krav på eh, in, inte i första hand eh, miljödata men på den informationen som ska bli underlag till faktura och senare faktura. Att en digital följesedel kallar man det för. Sådana krav har redan börjat komma in. Så att man har testat, testat att arbeta på det här sättet men nästa år så kommer Trafikverket ut som en väldigt stor beställare och ställer krav på digital rapportering av miljödata. Alltså hur mycket vilken typ av drivmedel och hur mycket man förbrukar och så vidare i alla projekt som rör väg och järnväg. Och det ska dessutom göras enligt en viss datastandard som heter byggbranschens elektroniska affärsstandard förkortas till Beast eller många säger Beast. De flesta säger väl Beast, de som är lite mer akademiskt korrekta säger Beast. Men det är, det är en datastandard som egentligen funnits ganska länge. Eller man har arbetat med ganska länge. De stora beställarna egentligen i branschen som NCCP ganska, och så vidare gick upp för ett antal år sedan och, och insåg att man behöver för att kunna arbeta digitalt så behöver vi också ha en gemensam standard. Och det handlar egentligen då om hur benämner man allting som vi hanterar i våra projekt. Allt från en mutter kanske till eh, hur benämner man just det här materialet, 016 slitlager, eh, hur benämner man den här maskinen, den här utrustningen, den här bilen och så vidare. Så att, och även hur, då, hur man ska benämna miljödatan. Så att, eh, men, men det här låter ju gott, det här är väl bra? Det syftet är ju jättebra. Och, och, och digitalisering är också, jag jobbar med det, jag det är klart att jag tycker att det är någonting bra, jag, jag förstår att det kan göra enorm nytta för nästan alla företag som, som väljer att testa det eller att köra på det. Men det är inte det som jag var inne på lite tidigare, det är inte där problemet är, det är inte där utmaningen är, utan det är att det finns inga naturliga Eh, kommunikationsvägar eller det, det finns ett jättestort kunskapsglapp mellan de som driver utvecklingen och nu då ställer kraven och de som företagen som kommer vara behov av de här lösningarna som kommer fram. framförallt då eh, de minsta företagen. Eh, ser man alltså, hela byggbranschen generellt men det, det ser likadant ut inom om man ser maskinentreprenörerna i landet eh, någonstans 87 90 procent Närmare 90 procent av hela branschen består av företag som har under 10 anställda. Och det är den här målgruppen jag under väldigt många år har jobbat med. Bland annat för att jag har jobbat inom med, och då är, det liksom, då är det små hundratals små åkerier och maskinföretag som man arbetar med och, och jobbar med deras utmaningar i, i deras vardag. Och där vittnar man om att det, det, det är tillräckligt många krav som det är nu. Jag vet, de säger också så, vi, vet, vi, vi förstår väl också att det finns en nytta med det, men utmaningen är att man vet inte ens vad det är för någonting. Man, man har inte kunskapen om vad digitalisering är. Man vet, har ingen aning om vad som händer. Man vet inte att de här kraven kommer. Man vet inte vad Beast eller bäst är för någonting. Man, man förstår inte ens alltså digitalisering. du kan Jag har en lastbil. Du kan, den kan inte bli digital. Det, det, det är på den nivån väldigt mycket. Just i den här målgruppen. Så utmaningen är ju där att de inte har förutsättningarna att hitta rätt. Och sen inte kanske resurserna att faktiskt komma igång och, och implementera den här systemlösningen och lära sig den. Det finns en stor diff här nu då mellan vad någon som sitter här borta gör och vad någon mm. som sitter här borta kan och vill och gör dagligen. Ja. Det, det är det. Och jag hörde också som du sa att, ja, ja, men de, de kommer, det här med att de inte kan digitalisering, de har fax. Mm. Och det var det första liksom, nej, sluta Jocke. Mm. Alltså är det så fortfarande i, i den här branschen? Jag trodde nämligen att de sista faxarna var borta sedan fem år tillbaka i alla fall. Så, nej, nej. Det, det stöter jag på ofta, oftare än vad man tror. Alltså att man fortfarande använder fax och att eh, det kan lika vara en ung person som sitter i en lastbil eller en maskin som inte har en smartphone som inte har en dator hemma. Eh, så att eh, det blir ju självklart eh, mer och mer eh, ovanligt. Så, men men det, det, det är fortfarande en verklighet för, för att se än vad man tror. Och det är ju liksom som du säger, okej, okay, om okay, vi bara säger att 90 av, av, av branschen är inte riktigt förberedda, har inte kunskapen, har inte fått, fått upp sin röst kanske emot de som har ställt de här kraven, som jag uppfattar det. Mm. Eh, men visst, vi kan kasta hur mycket problem som helst här. Men nej, nej, nej. Eh, hur, hur, hur ser du en väg framåt då, om, du, om, du, eh, om du ser eh. Ljuset i tunneln. Om man ska. Ja, ja, precis. Ja, så är det. Det, är ju, det här bygger ju på bra saker. Det bygger ju på att alltså, utöver att digitaliseringen i sig kan hjälpa de här företagen med det som de tycker är så tungt. Alltså den administrativa bördan. Man har inte tid till att göra någonting mer. Man sitter hela dagen i maskinen och man är vd, man är försäljare, man är planerare, man är, hanterar bokföring och på kvällarna och helgerna sitter man med administration. Så att jag förstår ju att man känner att det är inte är ett alternativ. Jag, jag har inte kunskapen, jag har inte tiden. Samtidigt som det är för det företaget som digitalisering kan göra absolut mest underverk. Och då handlar det ju om att, att få en dräglig yrkesvardag men också ett liv efter jobbet. Har du några idéer för när för ja, de ska sätta vid skolbänken? Eller de ska ta tag i det här? Eller lägga ner företaget? Alltså. Nej, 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 det ska man verkligen inte göra. In, inte lägga ner företaget alltså. Nej, det, finns ju, det, det pågår mycket även där nu. Alltså, det är ju en del av utvecklingen nu. att Det, det, kommer, det har Vinnova som är en organisation som Säga, samlar in statliga pengar för att dela ut till olika forskningsprojekt. Och de har ju kommit med en utlysning nu som, som stängdes i år som heter Bygg för framtiden. Där man då ska fokusera på hur gör vi det? Och det kan ju vara allting från att komma fram till nya slags IT-lösningar och system till att hitta nya affärsmodeller, till att hitta nya samarbeten och så vidare. Så där, där kommer det, det kommer komma många intressanta forskningsprojekt som kommer jobba med just den här frågan. Och bygga nya kunskapsbroar. Jag kommer förhoppningsvis vara med i ett av dem. Det beror på om det blir vilka som du beviljar. och så där. Men det är också det, det som jag jobbar med. Jag jobbar med utbildning vanligtvis inom yrkeshögskola och utbildar logistiker och transportledare och så i, i de här sakerna. Men utöver det så lägger jag lite tid som, som nu till exempel. Jag föreläser lite ibland och, och jag försöker också nu samla ihop en grupp med företag där vi faktiskt kan diskutera vad de här kraven innebär i, i detalj. Både kunskapsmässigt och, och tekniskt. Och se om behöver, behöver, vi, behöver, den, behöver branschen göra sin, sin röst hörd och kanske ställa motkrav. Vad är, det, vad är det som behövs rent tekniskt för att det ska funka. Jag har lite idéer på, på som jag har jobbat med sådana saker tidigare på, på hur man skulle kunna göra och alltså, redan idag finns det ju jättebra eh, lösningar eh, om man bara hittar rätt. Så att, på något, en, det är det jag försöker jobba med nu att eh, hitta det lilla glappet som är då mellan eh, framförallt kanske de som har tio anställda och, och, och neråt. Att få ett litet, en litet kunskaps förhöjning så att man vet av de här tio systemalternativen som, som finns så ska jag veta vilket av dem som passar mig bäst och ha möjlighet att komma igång. Kun, Kunskapsbroar som du nämner och, och även en mobilisering utav och nu pekar jag på dig då som bransch då eh, eh, handlar det väl om nu väldigt mycket eh, mm. initiativtagandet och sådär. Jag hoppas att vi kan lägga lite referenser till dig också. I, direkt nu kan man titta i podcastspelaren så finns kontaktuppgifter till dig och så där förstås. Och lite material också för den, den skullen om man vill gå vidare åt det här hållet eller mm. gå vidare med de, de som man idag pratar med. Men mobilice, mobilisering verkar vara ett, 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 ett ord som återkommer i alla fall. Mm. Ja, och det, är ju, alltså det finns någonting som jag tror det är Byggföretagen som är en arbetsgivarorganisation för för den branschen som har startat någonting som heter Miljödata nu. Där man också då är tanken att näringslivet, alltså företagen då ska gå tillsammans också enas om och komma fram till nya idéer. Och hur man, hur man på bästa sätt, enklaste sätt ska kunna möta de här kraven då. Oavsett storlek. Så att det, det händer mycket och man får gärna ta kontakt med mig också. Om man börjar. Ja, och det här är ju också en start på just att kanske få ut ett, ett forum för diskussion så att vi minskar dippen mm. emellan förväntningar och, och vad verkligheten är i, i, i branschen också när det gäller digitalisering. Mm. Och 20 minuter löser man kanske inte allting på, men vi har, har, har fått igenom ganska många olika saker här. Men är det någonting så här på slutet som vi ska trycka på mer eller ha glömt bort i, i den här konversationen? Nej, det är väl bara det att man... Jag kan ju bara säga... Jag ska försöka få det att inte låta som något dåligt. men Innan så, innan så är det som man har haft alternativet att välja... Okej, okay, digitalisering kan vara jättebra, men jag väljer att avstå. Nu har besluten har fattats alltså på politiskt, och inte bara i Sverige, i EU, men också så, små, så småningom i övriga världen. Det är, en av de absolut viktigaste sakerna vi måste göra för att kunna uppnå klimatmålen är att digitalisera logistik och transportbranschen och allt vad det innebär. Så besluten är fattade. Alltså, nu ska man eh, vara och verka inom den branschen så måste man arbeta digitalt nu. Så att man ser inte det som ett tvång, ser det som möjligheten att faktiskt ta det här steget nu och eh, digitaliseringen behöver inte vara något konstigt. Det, man kan lika gärna se det som att man, man eh, man hittar en ny, en ny anställd, en ny, ny personal som kan jobba dygnet runt och som aldrig blir sjuk och till en bråkdel av kostnaden för en vanlig anställd så kan den åstadkomma extremt mycket. Så att ta första steget är att börja ställa frågor till kanske andra i branschen som har börjat eller gjort, genomfört resan. Sök, sök upp till exempel Miljödata.nu och Byggföretagen och branschorganisationerna jobbar ju väldigt mycket med det här. Så ta kontakt med branschorganisationen och se vad de kan om det och vad de kan hjälpa er med. Och när ni väl är där och, och har lyckats hitta rätt systemlösning eller hjälpmedel för er, ert företag så kommer ni inse in att det här skulle vi gjort tidigare. Det kan jag lova. Tack så mycket för samtalet Joakim. Tack så mycket.